Arianen 1-0, målgörare nummer 21, Mikael Ramberg, utan assist. Thank you.
Go, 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 go.
Samtidigt är berget fullfaldigt.
Vamos, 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 v
Margine. Hop
Thank you.
Som drabbar nummer 3, EBS Pierre Dugorn. Han fick 10 minuter för bentackling. Tiden var då 40-41. Men han är ute igen för Berger stod i mål. Och det var nummer 35. Hans Axel som gjorde reducera till 4-6. Go, go, go!
Han blåser i tidigt skede. Samtidigt är berget fulltaligt.
Måste ha varit hål i nätet. Ja. Berget reducerar till 5-2. Borgare nummer 12. William Palmblad. Just. Nej då. Det finns det band i friläge. Ja, nu kör vi ändå efter timeout.
Spela. Mycket bra spel. Thank you.
Thank you.
Andreas söker 49-5, målgörare 14, Andreas Jonsson, passning 12, Martin Östlund. Det reducerar till 9-6. Börjar nummer 12. William Kallblad utan assist. Och den nummer 9, Gustav Ravin, 10 minuter för benkastning, tiden 76-21.
Jag är med från 10-7, 21-9.
Christian Ahlberg, passning nummer 11, Sebastian Gustafsson. Skjuter vi på allt eller? Kok. Det är fan öppna spel nu. Det finns inga försvar. Underbart. 18 mål. Ja, det är bäst att åka på till 11. 7. Målgärd nummer 9. Jonas Östlund. Passning 14. Andreas Jonsson. Det är saker på till 12-8, målgörare nummer 9, Gustav Svarin. Ja. Passning 11, Sebastian Gustafsson. Jag får se 3-4 minuter kvar. En minut på ordinarie och 3 extra minuter. Yeah.
Ja, tack. Det går jättebra. Tack för hjälpen. Ja.